Jag tyckte det gick jättebra. Det var ju exemplariska pivar som vi kallade personer i vatten. Andersson var ju lite besvärlig då och spelade medvetslös, vilket gör det lite svårt för mig att jag behöver gå bak och dra upp personen och sen hålla med en hand när vi går tillbaka och så. Men annars så tyckte jag de skötte sig bra. Det var perfekta förhållanden för både besökarna och sjöräddningssällskapet på plats i lustbåtshamnen i Landskrona under söndagsförmiddagen. Hela styrkan från Barsebäck var här för att visa upp sina båtar och genomföra en uppvisningsövning. Ja, men svårigheter är om det är många personer i vattnet. Men då är ju den lille väldigt effektiv att vi snabbt kan plocka upp. Jag visar ju också där att jag plockade upp två stycken personer samtidigt där ju. Så det är underlätt. Andra svårigheter är ju när det går grovsjö. Om vi ska närma oss andra båtar då för att kunna koppla, kanske om de har maskinproblem och behöver hjälp att bogseras in. Så är det då grovsjö så är det svårt att komma nära varandra och sånt. Sjöräddningssällskapets verksamhet bygger på donationer och medlemsavgifter. Och besättningen jobbar ideellt. Och varje år tar man emot ett 40-tal skarpa larm. Och sen har vi en mängd medlemsuppdrag då, som är till exempel om en person har fått en tamp i propellern eller kört slut på bränsle eller motorn startar inte eller någon andra saker. Så går vi ut och bogserar in dem till en hamn. För Henrik Dahlin och övriga i Sjöräddningssällskapet väntar nu en hektisk period. Här är högsäsong för oss, ja, och det är ju framförallt fritidsbåtar då som vi får hjälpa till då ju. På vinterhalvåret, så de som går ut på sjön då, de har koll på läget liksom. Och på sommarhalvåret då går folk ut med fritidsbåtar och så vidare. Och då är det ju extremt bra att ha ett medlemskap i Sjöräddningssällskapet.